Du har fått få den fina Sverigedräkten idag. Ja, tänk. Det är vi glada över att få se. Ja. Jag har inte sytt den själv. Nej, det är din mamma som har. Det är mormor, ja. Min mor som har gjort den. Ja, precis. Karolins mormor. Inte blommorna, men gransen gjorde jag själv. Karolin hjälpte att plocka blommorna. Det är kul att se. Det är andra gången du använder den. Ja, klänning. Ja, är det. Ja, vi hade den i Pietro på kusinträffen innan. Jaha, men hade du haft den på, eller var Sandra som hade på examen? Ja, på din konfirmation eller examen eller vad det var. Det är nu sant. Ja. Men det är vackra detaljer. Ja, helt allt broderat, allt sytt. Det var bara tygstycke. Blusen var tyg. Var det goda vinbär, Nils? Var det gott? Det är gott ut. Den smakar skit. Vad smakar den? Den ser ut. Hon är hönorna. Ska hönorna få dem? Ja. Mm. Jag vill slänga ut det så, Nils. Vill du ha dem här så länge? Ja. Hur går det med grillmästaren? Det går. Vädret är ju som det. Vad är väl en svensk midsommar utan det här vädret? Det är väl så det ska vara? Ja, det kan finnas. Ja. Bra väder också. Ja. Det har vi varit med om någon gång. Det här är väl mysigt på sitt sätt. Ja, det är bra. Det droppar lite. 30 grader varmt, så här behöver det inte vara. 25 grader. Nej, 25 kronor vatt. Ja. Det hade inte varit fel. Nej. Det kunde varit gött idag. Det är ju skönt ju. Ska vi midsommarmat inomhus? Grilla. Eftersom det är midsommarväder nu. Mm. Innan idag var det fint, men nu är det midsommarväder. Fast rätt kallt också faktiskt. Vad kan det vara? 14? Jag har ingen vän. Ja, det kan vara stämma. Och här har vi nya familjer. Eller nya familjemedlemmar. Mm. Ja, tack, det är Morgan Harrecept från... Och det är så god dressing Eva har. Jesus, utan att det är majster här på grabbar allt omsorgande. Vilken tyska du har varit. Förstår du vad du säger? Man kan säga att de luktar inte skit. Gör de inte det? Nej. Au!